Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22, nästan alla dagar. Partner 54. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skoghalsfolkets hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar. Ja, då kör vi igång igen, eller på direkten här. Harald Lyckner, Thomas Rundqvist, välkomna. Tack. Tackar. Harald, 14 år som spelare, 14 år som tränare, ledare i Färjestad BK. Här, hur ser det ut hockeyn för dig idag? Du följer allsvenskan, har förstått. Ja, jag har förmånen att jobba med hockey i och med att jag jobbar åt Simor, så jag följer i huvudsak hockeyallsvenskan. Men jag gjorde väl en hel del inhopp på SHL under fjolåret också. Lite landskamper, lite junior-VM och så vidare. Så att det blir mycket hockey. Mm, det är lite enklare att ta steg till från allsvenskan nu till SHL. Det man ska göra så det blir lite enklare. Ja, det var ju två lag i fjol som gick upp faktiskt. Men det kommer att bli nytt i och med nästa säsong. Då kommer det automatiskt ett lag gå upp och ett lag åka ur. Och det gäller samma från ettan då till hockeyallsvenskan. Mm, när du följer hockeyallsvenskan, där är det ju en del stora varumärken inom hockeyn där också. Ja, verkligen. Det är många klassiska lag. Jag menar Modo, Timrå, Björklöven till exempel, Västerås, AIK med flera. Så att det är klassiska lag och många vill ju naturligtvis spela i en högre serie. Det är ju målsättningen, men det är ett nålsöga att ta sig dit också. Mm, Thomas Rundqvist, legend också i Färjestad BK här, som både som ledare och tränare, eller ledare och spelare. Du följer också hockeyallsvenskan. Vad säger du om den? Ja, nej, den har ju precis kommit igång, så att det är väl svårt att se. Det är väl lite grann som SHL för tillfället. Överraskande att några av de stora lagen ligger i botten. Men det kommer säkert att se annorlunda ut på vårkanten. Mm, ett värmlandslag också då, Bickal Skoga. Ja, nej, de gör ju det jättebra. Det är kul, bra för värmländsk hockey, och det är kul för Karlskoga. Och de år efter år så trummar de på och nafsar i toppen hela tiden. Mm, Harald, det är Bickal Skoga. Det är ju två lag, jag brukar säga det, två lag i östra Värmland. Det är Bickal Skoga, det är Degerfors IF. Det är inga stora budgetar, men det finns något i vattnet där borta. Ja, det gör det. De gör det jättebra utifrån de förutsättningar de har. Och det är ju lite färgstanknytning också. Jag menar, Thomas Fröberg har ju tränat juniorlaget här. Staffan Lund har spelat här i många år, varit tränare juniorlaget också. Han tränar nu då Bickal Skoga, så att det är två riktigt, riktigt duktiga ledare som vet vad de pratar om och kan få fart på det där. Men Karlskoga har ju alltid varit med och stört storlagen, och det älskar de, och det kommer de fortsätta göra. Mm, de hade ju ett jättefin stomme i många år där, och är de på väg att bygga något nytt där, eller stommen? Ja, de har ju fostrat de nya spelarna hela tiden, så att alla spelare som har kommit till Karlskoga har blivit bättre och kunnat gå vidare sen till SHL-lag. De tappar väl 6 eller 7 spelare något år när de var uppe i direktkval mot Rögle. Och då får de börja om och börja om och börja om. Men de gör det jättebra. Så att visst finns det något i vattnet där. Och framförallt de äldre spelarna lär ju de yngre hur man beter sig. Där får man inte fuska, för då får man höra det från spelarna och inte bara ledarna. Mm, vi rullar igång med SHL här, och vi börjar med laget som ligger sist idag då, Växjö. En av mina bland de 5 bästa, och kanske det laget, en av de 5 som kan vinna SM på slutet. Tung start här, kanske inte kommer rätt med lagbygget riktigt, och tappa lite stormspelare tidigare. De är ur spår. Ja, de var ju tippade som topplag och kommer säkert att klättra naturligtvis i tabellen. De började svagt i fjol också och blev bättre och bättre och såg riktigt starka ut sen på vårkanten. Men de lider väl lite grann av det här att deras kärnspelare har lämnat. De tappade ju Rosén i fjol, och i år så har de tappat Red Dogs bland annat. Och det är väl ytterligare någon där som har hållit ihop ett lite grann. Och sen har de inte riktigt fått till det. Målvaktssidan har svajat. Jag kollade lite grann. Viktor Fast, han har 82,5 i räddningsprocent. Och du har en defensiv specialist som Rahimi. Han har -4 så här långt. Så att det är klart att så har väl inte Gynge och Pettersson och de här kommit igång riktigt med sin produktion framåt heller än. Så att det är klart att
Just nu så är det kämpigt för dem, men jag tror att när de får ordning på det så kommer de naturligtvis att ta poäng framöver. Växjö har han. Ja, självförtroende är ju det här. Även ett lag som Växjö, när man förlorar de fyra första matcherna, så sätter det sig och är jättejobbigt. Och precis som Thomas säger, målvaktssidan har inte sett bra ut. Alla framgångsrika lag har ju en kärna, kulturbärare. Och Växjö är väl nästan enda undantaget som har vunnit SM utan en stark svensk kärna. Och det avslöjas lite när de börjar tappa spelare här nu, att vem leder laget vid sidan av isen. Så det ska bli intressant att se utvecklingen, även om jag tycker Sam Hallan är en otroligt duktig tränare, men det krävs spelare också. Han har varit där ganska länge också nu. Ja, de har ju kontinuitet, men å andra sidan byter man så mycket spelare nu, så du kan snart vara tränare i 10 år utan att ha samma spelare med dig. Nej, men så är det ju. Det är samma Roger Rundberg. Jag är också inne på en väldigt, väldigt lång session i Frölunda. Ja, om man bara själv orkar liksom och att det inte blir för mycket vardag så att säga. Mm. Man har gått i samma spår år efter år, men det är ju ens jobb, så att med yrkesstoltheten så ska man kunna göra ett bra jobb. Brynäs har 13 just nu, och efter det att man var i den SM-finalen mot HV här och tog in Roger Melin sen, och han fick sparken och sportchef fick sparken, och det snurrar runt lite. Men hon har gått tillbaka till lite mer gammalt och tryckt, men inte fått igång det riktigt. Nej, hon byggs inte på en dag. Men jag menar, Dakell är inne som manager nu. Sundlöf tillbaka som sportchef. Ove Molin tillbaka i båset. Det är lite hemvävt, men säkert väldigt revanschsuget. Men de har ju fått in lite spets, tycker jag då, framförallt i Rudin och Greg Scott där, som gör att de får kanske en leading line som kan bära laget. Det har de inte haft förut. Så att jag såg dem mot Färjestad, och där tycker jag Färjestad hade lite tur. I tredje perioden så var ju Brynäs klart bättre. Gjorde en kanonmatch i premiären mot Frölunda. Men att Brynäs kommer att bli bättre i år, även om de kommer att sakna Ryan Gandersson naturligtvis. Thomas, det är Brynäs. Ja, nej, jag är inte riktigt lika säker på att de kommer att bli så mycket bättre. Det är klart, Rudin och Scott, de har ju inte kommit igång än. Men jag ställer ett litet frågetecken på målvaktssidan också. Er som gillade jag i fjol i Allsvenskan, men än så länge har jag haft en tuff start. Men vi ska också komma ihåg att när vi läser tabellen idag så har de spelat 2 matcher mindre än de andra. Så att de kanske skulle ha haft någon poäng till. Linköping och nästa lagar då, ny sportchef Niklas Persson, gör om lite grann i laget här och försöker bygga något nytt. Och Bert Robertsson första året som huvudtränare här, det fattas en del än så länge i det här bygget. Det tar tid och kanske inte finns den här riktigt gamla traditionen här i Linköping. Nej, de har väl haft lite rörigt här, och de har ju bytt mycket folk i organisationen med Helber och Mäki har försvunnit och Niklas Persson nu då sportchef och sådär, så att det är klart att det tar nog lite tid där. De saknar väl lite identitet, tycker jag. Jag vet inte riktigt vad man... Hur vill de spela och vad är de för typ av lag på något sätt? Sen har ju Jonas Gustafsson varit skadad, inte kunnat spela. Han ska väl också vara lite räddande ängel där då. Men ja, nej, jag är lite tveksam till Linköping. Harald, Linköping, det var ju din sista tränaradress. Hade ju en stark ledarstab som varit med längre, och det Thomas var inne på med både ordförande Mårts där och Helber och Johan Hemlin. Men de är borta allihopa. Envall var inne en kort session, han är också borta nu. Och många pratar om Linköping. Visst, 2 SM-finaler har de varit i, men man kan inte räkna som en etablerad storklubb, för de har inte varit med tillräckligt länge. Och de söker hela tiden efter sin identitet, och många tyckte det var spännande med Bert nu. Så kommer in, och jag menar, alla vet ju vad Bert står för. Och det gäller att få alla med på den resan. Och vi såg ju redan att Nick Sörensen är borta till exempel. Och det inte beror inte på hans hockeykvaliteter, utan jag tror det beror på att han kunde inte foga sig in i Berts sätt att träna och bete sig som spelare i Linköping HC. Så att jag tror att Linköping får en jättetuff vinter. Det har jag pratat med flera om som bevittnar då, att de vet inte riktigt var de är, och de kommer att få det tufft med tanke på lite skador på backsidan och mycket beroende av monstret i mål. Men de kommer inte att gå till slutspel, tror jag. Man ser ju inte riktigt den där heller. Vem ska dra lasset? Vem ska gå i bräschen? Alltså, men det visar sig. Du var ju i Linköping här 7-8 år sedan och gick in istället för Hans Erkjärvi där för att försöka rädda kvar laget och
spela så bra som möjligt. Kände du att det finns inte den där riktiga traditionen där som det... De har inte hunnit byggt upp den? Nej, de hade byggt upp något bra på ledarsidan. Man kommer in i ett lag som ligger där de ligger i låg då i SHL. Det var en chock nästan hur etablerade spelare kan vara så nedbrutna av situationen, tagna av stundens allvar. Det var intressant att vara med om det. Och det hade jag aldrig tagit om jag inte hade varit 12 år tidigare i SHL. Men det var en jättejobbig situation för att få spelare att överhuvudtaget nästan få gå ut och spela. Det var ett bra lag. Jag trodde vi skulle gå till slutspel när jag flyttade dit. Men vi räddade oss på målskillnad för att slippa kvala. Men det var spännande att se. Men samtidigt så har de byggt mycket på import genom åren. Och för mig är inte det rätta sättet att nå framgång. Utan du måste ha en svensk stomme, en svensk kärna som lär ut hur vi beter oss i svensk hockey. Inte bara på plan utan utanför. Det blir viktigare och viktigare. Och HV71 är ett lag som du också har tränat och... Elfteplatser, får ingen riktig koll på dem riktigt. Linus Fröberg kanske framåt hem ska vara första center eller om han nu är andra center. Men jag tycker inte, de är ute på någon på fel väg. Ja, det såg väldigt bra ut på papper tycker jag. In med Martinsson på backen, fler backar som kom in där. Då kommer jag inte direkt på vilken det var. Men även forwardsidan, Holmström in, Fröberg in. Det ser starkare ut än vad resultaten har gett så här långt. Och jag tycker Lund är en bra tränare. Han har varit med väldigt länge och vet vad han pratar om. Så att jag tror nog att de kommer att bli bättre. Tappat Hedenby och Ljung rätt sent där. Ja, det gjorde de. Det är ju två jätteduktiga spelare naturligtvis. Men jag tycker ändå att de har en bredd som gör att de ska kunna klättra i tabellen. Thomas HV. Ja, nej, jag tror alltså precis Tedenby och Ljung där tappar de ju väldigt sent och det är väl kanske just den typen av spelare som de behöver. Som Tedenby kan ju förändra en match liksom och Ljungen är en pålitlig center och så vidare. Så att det är väl kanske den typen av spelare som de saknar. Sen har det väl varit lite svajigt kanske på målvaktssidan också. Inte hjälper till direkt om du skriker efter poäng. Jag skickar ju in en junior nu. Ja. Kommer inte ihåg vad han heter. Alnefelt. Eller? Ja. Som gjorde det riktigt bra. Mm. Och det påminner mig lite grann om när jag var där. Då hade vi Stefan Liv och Jonas Fransson. De var 20 år bägge två. Och jag undrar liksom hur går det här, men... Det gick ju rätt bra den gången och de har ju också Åman där som är skadad just nu som var med till junior-VM i fjol. Så att det kan bli riktigt bra om de får lite mer rutin och erfarenhet. Hur snabbt blir det stressigt där nere? Det är ganska lugnt på ledarsidan. Jag menar Hult och Avilsson, det var två spelare som jag hade. Ekelund är ju general manager, han spelar också på den tiden och jag upplever att det är ganska trygga personer i sig själv. Visst, de sparkade Lindblom i fjol. Men det var väl mer för att de kände att... Något måste hända. Ja, exakt. Tia Örebro här då blev av med Pallershaj. Det kanske var bra för hela klubben. De byggt om igen, gjort sig av med tränare, bytte tränare. Det ser ut som att man fått lite mer lugn i gänget. Men ändå allt jättesvårt tycker jag att etablera sig under de här åren har varit uppe. Ja, jag tror att det är lugnare på ledarsidan. Det tränarteamet tror jag är betydligt lugnare och mer harmoniskt än det som var tidigare. Däremot laget, jag tror att de ligger nog där de kommer att hamna någonstans när serien är färdigspelad. Ser inte riktigt att de har kapacitet till att lyfta så mycket mer. Bromé tycker jag är ett bra tillskott som kommer från Mora där. Annars så... Ja, sådär. Ja, lite mellanmjölk på något sätt. De jobbar och jobbar för att etablera sig men har ju svårt att dra till sig de stora namnen. Och vi såg till exempel Arne som går till Färjestad då för att ha chans att komma högre upp i tabellen. Och än så länge får Örebro lida för det att de drar inte till sig de vassaste spelarna utan de utvecklas där och sen går de vidare. De måste på något sätt bevisa att de är på väg uppåt. Mm, är attraktiva för spelarna. Ja, nya här då nu Malmö här och Malmö det är ett lag med betoning på lag här då med Händemark i spetsen och ett par gamla Färjestad-killar nere i tredje och fjärde där som tuggar hela tiden. Men det krävs ju att man spelar med den där absolut rätta inställningen där annars så blir det nog inga poäng.
Nej, jag är grymt imponerad av Peter Anderssons ledarskap, Sylvegård också. De har en väldigt låg budget att jobba med, men de får ju ut så otroligt mycket av varje spelare. Mm. Alltså när jag tittar på det laget i fjol så tänkte jag, 17 kan de gå till slutspel, för mig var det hockeyallsvenska spelare allihopa. Mm. Och inte så attraktiva för andra lag. Men det är ju Peter ett jättejobb. Matsson vid sidan om och Filander givetvis också. Det är ju Händemark som leder laget. Bryggman var runt för några år sedan och fick inte plats i Modo och Leksand någonstans. Och nu, ja, och nu är Asplöven till och med. Jo, Per Kente har haft många spelare som har varit bra. men nej, han gör något riktigt bra där nere, Peter. Och egentligen ska de inte ligga så högt, men på något sätt så får du aldrig underskatta Malmö. Malmö. Ja, nej, det är ju precis som ni säger. Händemark är ju loket som drar. Och, bra målvakt. Bra målvakt, men framförallt då spelar ju alla med stort hjärta. De täcker skott och de har ett bra powerplay. Och bra målvakt, bra powerplay, det brukar leda en bit. Kommer det hamna någonstans i mitten, tror ni? Ja, det tror jag. Ja, det tror jag också. Jag tror de kan vara med och nosa där på... Ja, de var ju sexa i fjol, vilket var sensationellt, men är de... På över halvan, topp 8, så är det bra gjort. Mm. Färjestad 7-8 hoppar vi över så länge. 7 Oskarshamn här då, och har varit en drömstart, jag kan väl säga, i SHL. Trots att man känner knappt igen en spelare som varit högt upp i några lag här på många år. Nej, de har ju liksom överraskat. Det var nog många som trodde att det är walk in the park och möta dem. Men de visade ju allsvenskan i fjol att de har ett eget spel, de är tunga att möta och kan överraska lite så där spelmässigt. Och i år har de kommit upp i SHL. De gjorde sig av med några nyförvärv som de inte tyckte funkade i deras lagbygge. Och istället för att skjuta problemet framför sig så gjorde de av sig med dem och tog in nya killar. Och det, de kanske har seriens mest färgstarka spelare just nu. Han Keller som leder skytteligan och en liten kille som är fantastisk på skridskorna och bra teknik. Sen tror jag att även Alm som inte fick vara kvar i Skellefteå är viktig för dem. Han står ju för erfarenhet och rutin. Han sväljer mycket istid och är ju en defensiv kraft i egen zon, så att ja, jag tror att de kan nog överraska en stund till. Harald, du var ju där ett par gånger i våras. Det är inte bara kärnkraftverk i Oskarshamn, utan då spelar du SHL också. Ja, de gör det, och på något sätt är väl Per Kente som ligger bakom alltihopa det här, för han var ju där i två säsonger och när han tog dit Björn Hellqvist och liksom satte prägel på det här laget, så fick Ålund och framförallt Fredrik Hallberg också bygga vidare på det spelsystem som uppfanns nere i Malmö på något sätt. Våga Halsia spela in i mitten till fria spelare, och de kör vidare i SHL på samma spel. Yeah. Och det tycker jag är väldigt starkt gjort. Sen tror inte jag att det kommer att hålla säsongen ut, utan de kommer att hamna väldigt långt ner i tabellen när det ger utslag. Men kloka värvningar, han var inne på, han blev kapten direkt, och sen har ju Tex Wilhelmsson stått på huvudet här någon match och verkligen överpresterat, kan man väl nästan säga. Men Pettersson Wenzel är också rutinerad och varit med ett tag, och det krävs nog att de är riktigt, riktigt bra där bak. Men jag tror att skadesituationen nu vid Oskar Nilsson som åkte på en jättesmäll, åker de på lite för många sådana så kommer de bli lite avslöjade på att bredden på truppen är inte så stor som hos många andra lag. Man måste vara oerhört nöjda med att redan ha 10 poäng. Ja, det är klart. Framgång föder ju framgång, så är det självförtroende. Men jag tror att när de stora lagen kommer att ånga igång lite grann så blir de avslöjade. Mm. Sexa Leksand här då, nya för i år också då, och publiken är med dem fortfarande och allting, och har en grävlingskedja som man säger, det med killar med Knutser och Karlsson som jobbar stenhårt och stort hjärta. Och är det lugn i båten nu där borta, eller vad tror du? Ja, jag hoppas det, för jag har ju följt Leksand i många, många år nu. De är upp och ner, upp och ner, upp och ner, och känslan är många gånger att de har haft bättre organisation och lag när de har gått upp än när de väl har hamnat där uppe. Och då har det ordförande bort, vd bort, sportchef kickar, tränare kickar och så vidare. Jag tycker Thomas Johansson har skapat någonting där uppe som tyder på att det finns en tanke bakom värvningar, tanke bakom spelidé, och det ger in lugn på något sätt. Sen vet jag att Thomas också har fått väldigt bra resurser att bygga ett SHL-lag på sikt. Så den budgeten han har haft att jobba med har ju varit skyhögt över Oskarshamn till exempel. Och då har han ju satsat på svenska spelare, och män ganska gamla.
Men jag tror det är viktigt i det här läget för Leksand att få in rutin och erfarenhet och bygga på de spelarna som gjorde det riktigt, riktigt bra i Hockeyallsvenskan då. Så att jag tror att Leksand är här för att stanna nu. Han har lite erfarenhet, han var med på resan med Djurgården där också, på ett där, så att han, Thomas Johansson, sportchefen. Ja, absolut, absolut. Så han det kan applicera lite här på. Ja, så är det ju. Så är det ju, han är ju mycket för statistik och Corsi och sånt här och varandra var spelar och tittar på sina egna matcher. Men Roger Melin, lite revansch för honom också efter kicken i Brynäs. Det är en lugn ledare som ändå får ut väldigt mycket av sina spelare, tycker jag, genom sitt sätt att agera och vara som tränare. Gunnar Persson in som hans assistent här nu. Också en väldigt erfaren ledare som har varit med under väldigt lång tid och det tror jag kan behövas i Leksand i år. Thomas Leksand då, ser du mycket? Ja, men jag tror Thomas Johansson, han har varit ganska tydlig både internt och utåt sett vad det är han vill och vad det är han gör och sådär. Och det där tror jag har hjälpt till att skapa ett lugn också. Folk har liksom köpt hans filosofi och hans idéer liksom. Sen, precis som Harald säger, är det ju i det här läget de befinner sig nu och de ska försöka överleva första året och kunna bygga på sikt sen, så är det ju förståndigt att ta in rutin och erfarna spelare. Nu har de ju haft lite otur med att både Kålan, Mattias Karlsson och Johan Fransson var ju skadade här i början på backsidan, så de kör ju med väldigt unga backar och sen kom Fransson tillbaka och då gick Gunnarsson sönder och blir långtidsskadad. Så att, men de här yngre killarna, Berg och Nordsäter och Filip Johansson, de har ju verkligen påbörjat att växa in i kostymen på något sätt. Och så fick de ett bra tillskott med slovaken där, Rivik också, som är en bra tvåvägsspelare som också liksom skapar lite trygghet. Men de får också vara glada för de poängen de har nu. Absolut. Jo, men det ska de vara, men de ska inte be om ursäkt för det. Men jag är inne på det, när du har ledande spelare, det är lättare för de här juniorerna som Thomas nämner att åka med på vågen. Det är inte de som ska bära laget, men det är lättare att åka med när någon kör loket, om man säger så. Mm. Femma här, Lars Lefty, också en gammal lagkamrat till er. Tommy Samuelsson fick stryk hemma av Frölunda med 6-1. Och det har sett lite dåligt med folk där uppe och ja, det har sett lite tungt ut. Men de är med och tuggar igång igen här. Det krävs mycket där uppe nu. De har ramlat av det gamla spåret, va, och precis, bygger om igen. De går ju igenom ett stålbad här nu också med byter mycket i organisationen. Det har varit inne några korta inhopp med andra personer. Nu ska de försöka få ordning på det och bygga det. Tommy är tillbaka. Men tittar man på spelarmaterialet så är det ju de här två som det hänger på. Det är ju Möller och Lindström och de levererar. Jag tror Lindström har 9 poäng redan. Möller har väl 7 eller någonting. Att så länge de håller och slipper skador på dem, för de drar ju verkligen lasset, då har de alla möjligheter att kanske ta ytterligare steg uppåt i tabellen. Men de är sårbara, tror jag. Skellefteå? Nej, men alltså, de har ju, vad är det, 7 SM-finaler på 8 år eller vad det är. Och allting har ett slut på något sätt. Och där är Skellefteå nu och måste bygga om. Så de har ju ett jättejobb att gå igenom. Och då är publiken bortskämda och då kommer de inte att titta. Och det är ju jättesynd, för att De måste få igång en ny apparat som leder upp. Titta på Färjestad, HV, Frölunda har ju också varit ner och vänt, så att säga. Och det är priset man får betala för framgång. Så mycket spelare som de har tappat i Nordamerika bland annat. Ja, men det blir ju så med framgång. Mm. Och där är Skellefteå nu, men de har ju ändå de här två som Thomas nämner som drar loket. Och sen gäller det för dem att plocka fram komplement till det, och framförallt då yngre spelare som är kvar några år. Och det är väl några där som jag tycker gör det riktigt bra. Sen kommer det nog vara lite upp och ner. Jag är lite rädd för målvaktssidan där. Gösta Lindvall får ju dra ett jättetungt last nu när Malis är borta, men jag tycker ändå inte att det är för mig två målvakter som kanske sticker ut i SHL, utan ganska medel. Och jag tror att i det läge Skellefteå är nu så krävs det någon som kan vinna matcher åt dem. Då går vi över till en annan. Hade väl 12-13 mil emellan där. Luleå då, som Bulan Berglund som tåget är igång där ordentligt. Han får ju killar som kanske inte fungerar på andra ställen och fungerar också. Tänk på Robin Kovars till exempel, som är en fantastisk lirare att se på. Och sen så de är på Erik Gustafsson, kanonbra back, bra målvakt. Det ser ut som en utmanare. Fick ju till och med Linus Claesson och backchecka. Ja. Det säger väl det mesta om hans ledarskap. Ja.
Nej, Bulan gör det jättebra. Snacka om pension och snacka om att följa sin linje för hur man ska spela. Och det kommer att ge framgång. De kommer att vara med i toppen definitivt. Och de har ju kommit till en position nu så att de får ju spelare till sig. Jag tänker på Hollander till exempel. Filip som gick dit på grund av Bulan och det sättet som de jobbar där. Fick hem Selgen nu också, vilket var viktigt att förstärka backsidan. Sen har Erik Gustafsson varit borta lite grann av privata skäl. Ola Olsson skadad. Så jag menar, det finns ju resurser att sätta in. Så att, nej. Du kan vara med hela vägen ändå. Absolut, de kommer att bli väldigt svårstoppade. Lassinantti var ju seriens bästa målvakt tillsammans med Reideborn i fjol. Så att, det är ett ganska komplett lag för mig. Ja, det är bra målvakt. Lassinantti har ju nästan 93%. Sen har det dykt upp en 19-åring som jag inte hade hört talas om förut, Nils Lundqvist. Han har 6 poäng redan, spelar 22-23 minuter. 19 år, så det finns lite som kommer underifrån där också. Och så fick de hem Sellgren nu, så att Luleå blir att räkna med. Vi ser ju också att de vågar ju släppa fram unga killar och är inte fast för gamla. Skicka Johan Harju till exempel, det gör man ju kanske inte normalt sett. Men de är stenhårda i sitt sätt att bygga lag, och då får de heta och ha de meriter vilka som helst. De ska ha de som passar bäst. Tredje nuläget, Djurgården då, tappar ju mycket speed här över sommaren här när det försvann till NHL, Fjällby och Davidsson. Så. Och liksom fick in Patrik Berglund här och har väl så smått börjat hugga igång, och har ju både Berglund och Josefsson där som två riktigt tunga forward att bygga runt. Ja, ett litet sparkapital som det ser ut nu. De har väl inte riktigt kommit igång, utan nu är det Mikael Haga som har 5 poäng och leder poängligan i laget. Och sen har de Alexander Holtz, en 17-årig kille. Så det är väl de två som det har handlat om mest på forwardsidan än så länge. Men när Josefsson och Berglund och de här kommer igång, så de blir att räkna med i allra högsta grad. Högström kanske är en av seriens bästa backar som... Han kan ju spela halva matchen om det, så han spelar ju 25 minuter varje match och gör det jättebra. Så att, nej, varningsflagg för Djurgården. Bra lyft i katakomberna på Hovet för tillfället. Ja, visst är det. Djurgården gör det jättebra också med tanke på den budget de har att jobba med. Jag menar, de är avundsjuka på alla andra klubbar som äger sina hallar och får inkomster på det sättet. Där får ju inte de någonting. Det är jättesvårt för Stockholmsklubbarna att konkurrera, men med tanke på budget så har de ju fått ihop ett riktigt, riktigt bra lag. Ingen snack om det. Det jag var lite orolig för, det är målvaktssidan. Alltså Reideborn var grym i fjol. Svedberg har ju lite att bevisa. Det måste man väl säga. I och för sig svårare att stå i Timrå som man stod i fjol, och fick ju vara med och åka ur SHL på Timrå också. Jag vet ju att Niklas är en duktig målvakt. Jag har ju själv haft honom uppe i Moden en gång när han slog igenom. Så att det krävs att han kommer upp på en hög nivå, för att utan en bra målvakt så är det svårt att vara med i toppen. Men jag tror de kommer att vara med, topp 4. Det är en utmanare. Absolut. Ja, det är det. Tvåa då i nuläget här, Frölunda, som jag känner det är favoriterna. Och nu tog det en liten stund i början, nu gjorde ju Sundström mål också. Det har ju fått hem spelare Las som går rakt in i stommen. De har en bra stomme och det är bra runt med Ryan Lash, Rexani, Frölunda. Jättefavorit i dagsläget. Jag håller med dig. Jag håller dem som klara favorit. Jag såg dem mot Färjestad här och jag tycker de ser ruggigt, ruggigt bra ut. 4 riktigt bra kedjor. Hade lite backar skadade. Har Mattsson, måste ju naturligtvis bära ett stort ansvar själv i år. Men de har nästan för mycket forwards. Det kan bli missnöje bland vissa som inte får spela tillräckligt mycket eller vara med i powerplay. Det är en svåraste, skulle jag vilja säga, för Rundberg att hantera. Lukas Raimond och de här kommer upp och samtidigt så ska de äldre ha istid, så att de har lite att kriga om, men får han ihop gruppen då är de solklara favoriter för mig just nu. Det är fortfarande Lars och Lundqvist som så längst fram. Ja, Rakhshani och Hjalmarsson har ju kommit igång här också ordentligt när det gäller poängproduktionen, men det är ju ett lag som har den här mixen som du vill ha. Du har hårt jobbande, du har bra tvåvägsspelare och sen har du finessen och krydda med. Och, så att de är nog favoriter. Favorit i dagsläget. Ja. Jag håller med. Etta för dagen här då, Rögle. Och Rögle fick ju in Bruna Ebbot där och
har ju fått till sig spelare med Ängelholmsanknytning. Det är ju ett riktigt gammalt hockeyfäste sedan Pollenkungen på 60-talet. Och nu har de fått tillbaka många. Så nu är det på väg att bygga en stomme. Men sen får jag sådana som Everberg som det är klass också. Ja, nej, men det är ju precis som du säger. De har ju den här, bygger ju upp den här kärntruppen nu, gamla alltså Rögle-spelare som har vuxit upp där på orten med Sjögren och Britén, och fick de hem i Everberg och så vidare. Och sen har de ju varit sen har de ju varit lyckosamma med sina rekryteringar på importen också, med Karen och Mateson och Gelinas. Där är ju, det är ju klassspelare alltihop, så att de gör det bra, och jag tror att de också med lite mer erfarenhet och så vidare på en del av de yngre killarna, de får man se upp med. Harald Rögle. Ja, nej, jag är grymt imponerad det jobbet Brynne Abbott har gjort där nere, och de släpper även fram ungdomar typ Höglander, Ryfors med flera. Jag tycker också att de har fått en målvakt som är klassen bättre än fjolårets målvakter, och jag är inne på det igen, vad viktigt det är. Så att varningsflagg för Rögle alltså. De har ju spelare borta nu, Ted är ju borta, Sara har varit borta, och ändå så är de med och gör bra resultat. Så att det är ett topplag för mig i dagsläget. De utvecklar ju spelare, som jag tänkte på Leon Bristedt som slog igenom det förra året. Mm. Jag visste inte vem han var, han kom från Nordamerika bara. Ja, han har ju varit med och spelat junior-VM tidigare. Ja, men det är bra luft. Ja, och sen tror jag att Brynne Abbott har lärt sig ledarskapet. De var ju ganska nya på det, men det var ju lite turbulent i början i fjol. Det går inte att köra fullt kanadensiskt amerikanskt ledarskap i Sverige. Vi är funtare på lite annat sätt. Och när de fick med sig detta, hur att man måste lugna ner sig lite grann, så vände de ju skutan i fjol. Och det tror jag de bygger vidare på här i år med det bakfickan. Strax bakom favoriterna. Ja, det kan man säga. Det är en liten ort, de lever för hockeyn där på något sätt. Det är lite som Leksand, alltså det är inte så mycket annat som konkurrerar, utan folk lever för hockeyn, och det är på sätt och vis kul också att sådana här mindre orter med, att de lyckas eller att det går bra för dem. Mm. Samma. Jo, men det är jätteroligt med nya lag som kommer upp och utmanar. För mig är det absolut ett topp 6-lag som kommer att gå direkt i en kvartsfinal, och det tror jag det är inte många lag som vill möta Rögle. Nej, vi har varit på Löfbergs Arena också och träffat Johan Penneborn och Victor Ejseld och lyssnat med dem lite grann vad de tänker så här långt in i säsongen. Sammanfatta de här sex första matcherna. Lite trevande i spelet. Vi söker fortfarande efter det spelet vi vill ha. Att vi är konsekventa i vårt system. Så egentligen är det där jag tänker. Och i samma tankebanor, att det är en hel del nya spelare. Så det är klart att saker och ting kanske behöver få ta lite tid. Poängutdelning. Ändå okej, tycker jag. Men om vi ska se till vad vi har presterat på isen. Känns som det är en del spelare. Det är mycket vilja, men det vill sig inte riktigt ändå. Nej, och sen gäller det att leda det där rätt då, så att det inte blir frustration av det. Utan att den viljan och ambitionen som finns, att man leder det i rätt riktning. Och, ja, men där tycker jag vi är på väg. Man har ju väntat sig lite nya backarna här som kommer från KL. Här kan ta mycket istid, kanske bära 20-25 minuter. Ni är inte där än riktigt. Nej, det är vi inte, och det är också enligt plan, för att det vore väldigt märkligt om de skulle ta och äta den istiden redan nu när de kommer från en helt annan typ av hockey borta i KL. Så att, men återigen, ge dem 10-15 omgångar så skulle du se att de kommer att akklimatisera sig väl till den svenska hockeyligan. Jag såg på Påvik knugga lite försvarsspel här och bära upp puck. Ja, nej, men det är där det handlar om, framförallt när vi pratar om backarna då, att ha ett bra försvarsspel och ett bra backspel med bra puckkontroll nerifrån plan, så att vi kan få fart i spelet därifrån. Förutom då att ni har blivit av med Wikstam och Virta, men har ni andra någon mer försvarsspel till sig år? Nej, det har vi inte gjort, utan vi har skruvat i någon liten detalj, men annars har vi inte gjort några större förändringar, och det är väl liksom med tanke på att vi skiftar så många backspelare, så tänkte vi också i de banorna att det är bra om vi håller kvar för de som är fortsatt i vårt
spel så att de kan förmedla också ut till de andra. Framåt här då, ni Marcus Nilsson som syns mest nu, kul värmlänning då, men det är ju några spelare som man vill se lite mer utav framåt också. Ja, där är jag helt enig med dig, och samtidigt så måste man vara lite kall och ursäkta uttrycket tålamod, men vi jobbar med det och jag håller med dig i det att vi behöver få se mer av fler, och över tid så är jag fast övertygad om att det kommer vi göra också. Månaden med 10 matcher SHL, 2 gånger Red Bull München också här, 12 matcher på en månad här. Hur tänker du? Jag tänkte ungefär som du, jag tänkte 8 matcher på 17 dagar. Och det är i princip match varannan dag, så att vi har haft 3 dagar här nu, måndag, tisdag och onsdag med bra träning. Och det ska vi ta med oss in i den här matchstäta perioden, så att se till att ha bra prestationer i matcherna, se till att träna kort och intensivt dagen efter och liksom återhämta sig också, så att vi kan ha med det in i den här matchstreaken som kommer. Så tänker jag. Lite småskador också här, så att ni har fått fyllt på med en finländsk spelare här och fått på med lite yngre spelare. Nu är det spelare på väg tillbaka. Ja, nej, men det är bra. Vi behöver det också, för vi vet att det kanske kan tyckas drastiskt att säga, men man vet nästan på förhand att spelar vi 8 matcher på 17 dagar, då kommer säkert någon försvinna för oss också. Och det, tyvärr är det den bistra verkligheten vi lever i. Vad säger du här om vi säger den här månaden? Vad vill du se nu som du har väntat på? Jag vill se en större tydlighet i spelet, att vi är mer konsekventa i hur vi ska förhålla oss där ute, både med pucken och även utan pucken. Victor Ejsell, vad säger du om starten på den här säsongen? Ja, jag tycker inte att vi har kommit upp i den nivå som vi kan. Det är jag helt övertygad om. Men ja, jag tycker ändå att matchen mot Frölunda var ett steg i rätt riktning. Vi gör många bra saker och spelar framförallt bra hockey under en längre tid än vi gjort förut. Utan vi har varit ganska, ja, men se och så där, och vi har kommit upp i kanske 20 minuter bra hockey. Och det räcker inte om man ska vinna matcher i längden. Det känns som, jag måste på dig, att du vill väldigt mycket, nästan för mycket. Ja, jag tror det kan nog vara problemet på väldigt många händer och fötter, tror jag. Utan vi vill, som du säger, vi vill för mycket. Vi chansar i dåliga lägen, eller man vill framåt när det inte riktigt är klart där bak. Och det slutar med att man isolerar den med puck och han har inte så mycket alternativ. Och vi, ja, ger bort pucken och får slita mycket i onödan. Men det är skönt att det kommer tätt på matcher. Här är matcher hela tiden. Inte tänka så mycket utan bara köra. Ja, men verkligen. Det, jag menar, det är det bästa med att åka, även om det går dåligt. Så bara släppa och gå vidare. Det är snart match igen. Så det är skönt. Och det är bra för oss att liksom se vart vi står och se vart vi tar steg hela tiden. Det är viktigt. Och, som jag säger, det var ändå ett steg i rätt riktning mot Frölunda. Men det kan bättre. Viktigast den här månaden framöver då? Nej, men det var lite som vi inne på, och man kollar ner lite grann, släpp ner axlarna, spela klart situationerna innan man tar sig an något nytt. Gör vi det då är vi bra. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre, öppet 7-22, nästan alla dagar. Partner 54. Elektra Lindblad, Stena Recycling, Byggakustik, Skoghalsfolkets hus, Hockeytown och Autohallen Husbilar. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre, öppet 7-22, nästan alla dagar. Partner 54. Elektra Lindblad, Stena Recycling,
Byggakustik, Skoghalsfolkets hus, Hockeytown och Autohallen husbilar. Och då börjar vi med Färjestad BK här, hemmagänget. Och vad säger du så långt, Thomas? Blandat och gett lite grann. Det är klart om man tittar på vad de har tappat inför säsongen med spelskickliga backar som Wikstrand och Virtanen. Forward som Nygård och Oskarsten framförallt. Och som de två som kan förändra en matchbild och som det fart i hela tiden. Saknar lite grann utav det. Men vi ska också komma ihåg att i fjol så låg de också 8 tror jag så här efter 10 matcher hade det spelats då. Sen började det väl att tuffa på och börja gå åt rätt håll. Men jag tycker väl att det finns lite att jobba med i försvarsspelet. Spelvändningarna som de var så bra på i fjol och första passen som kom i rätt tid har inte riktigt funkat än tycker jag. Harald Färjestad. Ja, nej, lite överskattad skulle jag vilja säga med tanke på förluster. Thomas nämnde 2 backar. Jag tar med Länström och Melart också. Som Melart i boxplay och lite sheriff där i bakregionen har de inte kunnat ersätta. Så även framåt. Jag tycker man inte har inte 4 kedjor idag som kan vara med och utmana utan är ganska beroende av de 2 första som ska stå för produktionen. Så jag har långt levt väldigt mycket på ett bra powerplay. Men det finns mycket, mycket att bygga på. Framförallt försvarsspelet. De har släppt in 20 mål. Mm. Det är de i stort sett sämst på Växjö 21. Men i övrigt så är de en 2 där. Och det håller liksom inte. Utan det finns mycket att jobba på. Frågan är om de inte måste ut och värva lite grann. Jag tycker centersidan ser väldigt svag ut när Oskar försvann till exempel. Det måste vara någon som gör andra spelare bättre. Och jag menar, vem trodde att Rydahl, Sättelund och Oskar Sten skulle vara en sån dominerad kedja i fjol. Men de gick in och avlastade de andra 2 på ett fantastiskt bra sätt. Gjorde mycket poäng. Och sen tycker jag disciplinen. De måste liksom jobba mycket hårdare än vad de har gjort hittills. Man får inga poäng för namnet som står på tröjan utan det måste bevisas. Och Malmö-matchen till exempel tycker jag de hade lite tur som vann. Eftersom Malmö jobbade hårdare och var bättre över 60 minuter. Mm. Titta på förlorar Wikstrand, Virtanen där och försöker att jobba med ett nytt försvarsspel och har väl kanske inte skruvat så mycket mer i år men det ser svajigt ut. Ja, det visar ju antalet insläppta mål. De första matcherna var jättesvajiga också till och med. Ja, det var det. Jag tyckte de blev lite bevisat det här nere Frölunda borta. Där det var Frölunda så mycket bättre och det måste bli en tankeställare att det finns mycket att jobba på. Thomas, försvarsspelet. Ja, nej, försvarsspel är ju alltså, det är ju grunden till allting i stort sett. Alltså, är du bra i egen zon, du har ett stabilt försvarsspel så kommer det ju det offensiva spelet också utav bara farten. Så att det är ju lite att jobba med och det är klart med en omsättning på spelare så tar det kanske lite längre tid att sätta försvarsspelet också. Men de får ju aldrig ge upp och jobba på det för att det krävs att de jobbar på det varje dag för att få till det här. Men det är ju lite oroväckande att de här killarna kanske som ska dra laget har stora minussiffror i plus minus statistiken. Det är ju inte så bra kanske. Men det känns som att man har in 2 musikblommor här då från KL. Och det ska ju vara spelare på 20-25 minuter som man kan kunna luta sig mot där. Ja. Som man har kunnat gjort med Wikstrand och Virtanen. Ja, precis. Och du ser ju de andra och gör en lagen annan de har de stora namn på backsidan. Då spelar de mellan 20-25 minuter också. Det tror jag inte de här har kommit upp i någon match än. Kanske strax över i något enstaka tillfälle. Men det vill ju till att matcha in dem och tro på det man gör. Och framförallt är de ju inte så spelskickliga som Wikstrand och Virtanen. Det är ju stor klassskillnad. Men å andra sidan, vad finns de backarna att få tag i? Det är ju sällsynt. Det var ju 2 SHLs bästa backar som har försvunnit. Och det är inte lätt att ersätta. Men då får man liksom göra det på lite andra sätt. Och det har man inte hittat någon lösning på än, tycker jag. För 2 år sedan så var ju Färjestad det bästa passningslaget i serien när man spelar sig ur zon som man var livrad ibland när det var våghalsigt men de hade mycket puckinnehav i matcherna och det vann man mycket på där måste de skärpa till. Mm. De här 2 killarna de tänker på Blume och Musik de kommer ju från KL också, där blir man ju inte lika jagad som man blir där.
Helt annat spel. Och det bevittnar ju alla om som kommer från KHL att det är en stor omställning att komma till svensk hockey, för man får checkar och åker mycket, mycket mer skridskor här och får mindre tid på sig att passa, skjuta eller ta nästa steg, och det är en anpassning helt klart. Du tror det kommer hända lite kanske? Ja, jag känner att Färjestad, om de ska vara med den höga målsättningen man själv har gått ut med, så saknas det väldigt mycket i dagsläget. Det räckte ju att Olofsson och Martin Johansson var borta här, så såg det väldigt tunt ut på forwardsidan. Och in med 2-3 juniorer, och inget ont om dem, men då måste någon annan producera och driva laget. Och det har väl inte varken Ryno eller Linus Johansson kommit upp igen, tycker jag, att vara den här motorn som går i bräschen och producerar, utan de har ju också haft lite småkäft här i början. På forwardsidan, det är ju Marcus Nilsson som ligger längst fram nu, och det kanske, ja, det ska ju egentligen kanske vara några andra, den första kedjan med Ryn och Lindqvist, Ejdsell. Ja, men det är ju, satsar man på CHL också, då brukar man alltid säga att satsar man på både och, då måste man ha en bred trupp, för att det kommer att bli slitage och det kommer att bli skador och det kommer att, folk kommer att vara borta, landslagsuppdrag och det ena med det andra. Så att det, liksom man, då vill det till att man har spelare att tillgå. Och jag vet inte om de tycker att de har en bred trupp. Men nu hade de två juniorer i fjärde linan. Ja, nu fick de två skador också. Då hämtade de in en finnen som kom här häromdagen. Så att det är klart att det sänder väl signaler till att de inte tycker att den är tillräckligt bred. Men det kan ju vara också en tanke de har haft, att de skulle avvakta lite grann och se om det dyker upp något på marknaden. Och nu kan det ju, om någon vecka här, så kan det ju dyka upp ytterligare spelare när NHL-lagen har börjat spika sina trupper och sådär, att det blir någon spelare över som inte kanske vill vara i farmaligan och så vidare. Så att det är ju möjligt att de har lite is i magen och avvaktar där. Tänker du där på potentiella? Ja, de kanske vill testa de här juniorerna också och se lite grann var de står, men det är ju lite tufft att kanske lämna lite handikapp till de stora lagen. Sen vet inte jag vad de har pratat med Oskar Sten till exempel, om han inte tar plats i Boston, vilket han nu inte har gjort. Prata med Sättelund, de kanske har några andra som de också har hängt på. Det är ju sånt som vi inte vet. Men känslan är ju ändå, anser jag, att det fattas lite grann i bredd och även spets just nu för att utmana de allra, allra bästa. Vi är mitten av oktober här och det står ju för den närmaste månaden. Det är 10 matcher i SHL och 2 i COL då. Match varannan match då hela vägen. Ja, risk för skador, risk för att vissa spelare får spela alldeles för mycket och därigenom på skador eller någonting. Och det är ju ett ställningstagande hela tiden. Nu man matchar laget så, som coach här, men med tanke på de målsättningarna som Färjestad har satt upp så krävs det ju att man levererar och de bästa spelar mycket. Jag tror ni om Färjestad när vi landar längre fram då? Jag tror ju att de kommer att vara med där uppe, men om de är tillräckligt bra för känns att, från början, för att ska vinna vara, är väl tveksamt kanske. En av de fem tänker jag före som kan vara möjligt att vinna. Så. Ja, det var mycket snack om det, men det tycker jag de måste bevisa först. För mig är de topp 6 när de var glada i år med tanke på hur det ser ut i dagsläget. Sen hoppas jag, precis som alla andra Karlstadbor, att det ser annorlunda ut när vi summerar fram i mars-april. Men det laget och det de presterar just nu, det är inte topp 6 för mig. Ha grabbar, tack för att ni tog er tid här. Och till er andra då, ni följer oss på sociala medier, Facebook, Instagram. Och vi har ju en playkanal, glimt.tv. Jag tänker på en fredagkväll när Idol är slut. Och det är bara att titta på vad ni vill, vilken tid ni vill. Samma lördag morgon om ni har varit ute på fredagen. Ni hinner se före Melodikrysset. Ha det bra. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Partner 54. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skoghalsfolkets Hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar.